Hjärtligt välkomna till Globala torget. Ja, litteratur är ju ett fantastiskt sätt att ta sig runt världen. Och det är ju lite det vi på Globala torget hoppas att ni ska göra och intressera er för. Så därför, och då kan jag verkligen varmt rekommendera vår tidigare gäst här, Anna-Lena Laurén med Samhällsdiktaturen. Den låter ju halv liksom rolig, men den är otroligt humoristisk den. Boken. Så att jag kan verkligen varmt rekommendera den om man vill läsa och ta del av någon del av världen som man inte känner till. Är man intresserad av demokrati har vi tidigare pratat om med Sofia Näström idag. Demokrati, en liten bok om en stor sak. Och nu så ska vi gå vidare och prata litteratur och ta oss vidare och prata om en annan del av världen, nämligen Hongkong. Hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Jag heter Martin Engeby och jag är generalsekreterare för en organisation som heter SILC, Svenskt Internationellt Liberalt Center, som jobbar för att främja demokrati och mänskliga rättigheter. Vi har också då ett förlag och vi har en helt rykande färsk bok på det här förlaget som heter Hong Kong Rest in Peace. Vi ska prata om boken och vi ska prata om Hongkong. Och de som ska hjälpa mig är författaren Simona Johansson. Mohamsson, förlåt. Vi har Tao Chan som är ambassadör för organisationen Befria Hongkong. Och vi har Saba Benne Perlenberg som har varit redaktör för den här boken, men som många i Göteborg känner igen för att han har skrivit texter i Göteborgs, vilken av dem? I GT. GT. Ja, GT. Och är numera politisk redaktör på Jönköpingsposten. Men vi börjar med författaren själv. Vad fick dig att skriva en bok om Hongkong? Det enkla svaret är väl ilska. Det lite längre svaret är väl när du ser en plats och ser människor ropa och försöka få världens uppmärksamhet. När du hör dina vänner försöka få uppmärksamheten och så ser du dig omkring och det är ingen som reagerar. Alla har försvunnit, en stad där demokratiaktivister är fängslade. Och det har fått mig att skriva den här boken. Mm. Ur mitt perspektiv försöker jag bära och lyfta fram de berättelser. Ja, och det har ju kommit en del recensioner och många instämmer i att det är just det som förmedlas också. Tao Chan, du känner ju Hongkong väldigt väl. Varför tycker du att man ska läsa just den här boken? Ja, den här boken beskriver ju från ett perspektiv utifrån perspektiv som är väldigt intressant, så att man får bakgrunden, man får veta vad som hände och hur det här började. Men det mest intressanta är att det är en omvänd kronologisk ordning, så att man börjar med nerven på en gång, sätter dit nerven och förstår snart varför det blev så. Och invävd med analyser och historiska passager på händelser som ledde till det här. Så att, jag tycker att alla som är intresserade av ämnet bör läsa det här. Alla som är oroliga över utveckling av den demokratiska återgången i många länder bör läsa det här. Och att de som vill göra något för att hindra att det här fortsätter bör läsa det här. Så att man har sina argument på sin sida. Mm. Ja, det här handlar om kinesisk imperialism på något sätt. Och i den här stan så är det största företaget ägt av den kinesiska staten. Saba, du som har granskat den här stan, hur påverkas Göteborg av att det ändå finns ett starkt kinesiskt ägande här? Ja, men det är klart att när det är den dominerande privata arbetsgivaren med alla dess hundratals underleverantörer så skapar det ju givetvis en ängslighet. Vi kan ju bara se på när man från delar av det liberala partiet som Simona Mohamsson tillhör försökte ändra namn på grönsakstorget till Gui Minhais torg, så fanns det ju ett grundmurat motstånd från staden, också från den liberala kulturnämndsordföranden, att faktiskt göra detta. Och det är klart att man är väldigt rädd för att stöta sig med de här diktaturbilstillverkaren. Mm.
Simona, nu tycker du att Sverige är för fega i förhållande till Kina? Absolut. Uh-huh. Och det här är väl ett exempel på det, hur kommunpampar tycker det är okej att plantera träd med diktaturer. Alltså jag tycker att så här, symbolpolitik spelar också roll, och det är inte en demokratis roll att se till att en diktatur ser bra ut. Mm. Men ja, vi gör alldeles för lite, och det, om vi inte, jag tycker Tao beskriver det väldigt bra, att så här, om det här är några av många hongkongare som just nu känner att de håller på och liksom håller på att ta, det är ett krig som pågår, som de håller på och krigar. Och då blir det väldigt intressant. Ur vårt perspektiv, är vi beredda att vara med? Är vi beredda att stå upp för de värden vi tycker är viktiga? Värden som vi tycker, som vi aldrig skulle kunna tänka oss leva utan här? Mm. För någonstans så skulle, jag brukar beskriva Hongkong som ett fönster in i vad kommunistpartiet och Folkrepubliken vill. Mm. Inte bara med Kina och sitt närområde, utan även här i Sverige. Men någonting, jag tycker ofta att det blir lite dubbelt, för att det är lätt för oss att skälla på vår egen regering, så att säga. Men det är inte den svenska staten som har tagit bort friheten i Hongkong, det är den kinesiska. Så på något sätt ibland blir det att vi skäller lite liksom åt fel håll på något sätt. Tao, vad förväntar sig frihetstörstande människor i Hongkong? Vad förväntar de sig att vi i den fria världen ska göra? Har de några förväntningar så på oss andra? Jag tror att de ser ju att det här är en inre strid. Liksom. De behöver göra det här, och de känner att de kämpar för det. Men de behöver hjälp utifrån. Jag tror att Hongkong och hongkongare är ju ett folk som har spritt sig över hela världen. Och de förväntar sig att sådana som jag, som är baserad utomlands utifrån Hongkongs perspektiv, hjälper till att sprida de här budskapen, att förklara för omvärlden att samarbete med kinesiska företag är i förlängningen samarbete med ett imperialistisk och auktoritär regering och stat. Och att förklara att vi som har demokratiska värderingar och tro på mänskliga rättigheter, vi måste sluta räkna kronor och ören, utan börja räkna värderingar och liv istället. Så det är liksom, man har tagit för stora ekonomiska intressen i ett land som inte visar sig kunna liberaliseras. Och jag tror att det är förväntningar, att man ska sätta tyngdpunkten på att behandla Kina som den skurkstat den är. Ja, Simona, boken heter Hong Kong, Rest in Peace, Vila i frid. Är loppet kört? Det blir aldrig någon mer frihet i Hong Kong. Det är slut med det. Det behöver inte innebära, och jag tror att det är tack vare människor som Tao. Alltså, jag tror att om vi bara ska sätta det lite i perspektiv. 1997, den 1 juli, så hissades den brittiska flaggan ner. Och då började det här 50-åriga avtalet mellan Storbritannien och Kina om att i Hongkong skulle man leva under systemet ett land, två system. Där skulle man få åtnjuta vissa friheter, såsom ja, i jämförelse med Kina, ganska stora friheter. För oss kanske snarare en semidemokrati. Man skulle ändå ha en viss yttrandefrihet, man skulle kunna organisera sig. Alla de här punkterna som vi nu ser, ungefär hälften av tiden in i det här 50-åriga avtalet, börjar försvinna. Mm. En sån här enkel grej som att Tao sitter här och berättar om det han berättar, att han inte har möjligheten att åka tillbaka till Hongkong, för att då kan han riskera allt från 5 år till livstidsfängelse. Mm. För att det kan tolkas som att han är ett nationellt säkerhetshot. Mm. Eller bara vi tre också. Vi har liksom, men jag tänker bara att vi ska sätta det i perspektiv. Att det här är människor där senast i förrgår så är det inte längre okej att organisera sig i de oberoende fackförbunden. Man har tagit bort alla demokratiska kandidater. Mm. Och liksom så här, och då hade man ändå ett avtal på 50 år.
Ja, Kina gav det avtalet ett långfinger. Så för att svara på din fråga, är Hongkong dött? Ja, jag tror inte på att det finns, antingen finns det yttrandefrihet eller så finns det inte det. Det finns inte en gråzon för yttrandefrihet. Och det samma sak gäller andra delar av demokrati. Men så länge det finns människor som Tao och sådana som fortsätter kämpa, så Hongkong tror jag finns i de människorna, och det kan, striden fortsätter. Sen kanske inte den görs just på den platsen. Så bara, du ville sticka in något? Jag tror att man, det är väldigt lätt för oss att se Kinas aggressivitet som en slags logisk utveckling. Det är det inte. Jag tror man ska se det för vad det är, vilket är att på toppen av den kinesiska maktstrukturen finns en 70-årig ledare som börjar känna sig allt mer pressad över att han ska hinna leverera sin livsdröm. Vilket är att ett, inkorporera Hongkong till fastlandskina, och två, att återta Taiwan. All den ökade aggressiviteten som vi ser från Kinas sida är ju inte bara en konsekvens av liksom ökad handel och ett behov att vilja kontrollera det, utan det handlar också om en enda persons ökande stress, personliga stress. Och därmed så kommer man också från den kinesiska maktapparatens sida att bli mer aggressiv, för att man har mindre tid att åstadkomma det som måste åstadkommas. Men därmed så kommer man också göra misstag. Man kommer gå för hårt fram, och man kommer gå för snabbt fram, och man kommer gå för våldsamt fram. Vilket för eller senare, är jag helt övertygad om, kommer att leda till en ordentlig motkamp från västvärlden. Men varför är man besatt av att ta tillbaka Taiwan? Alltså, vi är inte besatta av att ta tillbaka Åland. Ja, men, så vad är det för psykologi som gör att det här är så himla viktigt att man, liksom, ja, man har det som projekt? Taiwan är ju liksom en påminnelse för både kineser och hela omvärlden att det kunde ha varit annorlunda. Det kunde ha blivit liberalt, det kunde ha blivit en demokrati. Och det är också en påminnelse att den kinesiska regeringen har misslyckats att ge välstånd under 20-30 år då Taiwan redan var rikt. Att det är en påminnelse om att Kina trots en diktatur har kunnat få en viss välstånd. Nästan i alla punkter så har Taiwan lyckats bättre än Kina. Allt från hälsa till ekonomi. Så har de lyckats bättre. Och det här är liksom en nagel i ögat, och det är liksom någonting som de bara försöker utplåna. De vill att det här ska vara en del av den kinesiska framgångssagan och inte vara ett exempel på den kinesiska misslyckande. Så jag tror att det är det man ser, att de försöker omskriva hela historien, och Taiwan är någonting som de så hett vill åtrå att få som en del av Kina. Vi läste i tidningen nu att den här kinesiska ambassadören som varit här och ställt till mycket hallabaloo är på väg härifrån. Ja. Simona, berätta om dina kontakter med den här karen. Ja, alltså jag sa äntligen bye bye. Det är verkligen, jag tror inte han kommer vara så saknad, men nu är det ju så att det är Kina som vill ha tillbaka honom. Det är inte vi som har kastat ut honom, vilket jag tycker är lite synd. Jag tyckte ju att vi skulle... Jag tycker vi, både den här ambassadören och egentligen alla ambassadörer som kommer komma från Kina, att man ska visa väldigt tydligt från svenska staten att det är inte okej de fasoner, maffiafasonerna som man faktiskt har ägnat sig åt i Sverige. Vi har sett hur ambassaden har hotat svenska journalister. Shaba är en av dem, Jojo Olsson. Det finns ju liksom en lista. Jag har fått otalt många mejl där de skriver att jag ska sluta med att sprida fake news och tala illa om kommunistpartiet. Från Kinas regering har du fått från det här. Från Kinas regering. Mm. Vi har till och med haft regeringsföreträdare. Alltså Amanda Lind har blivit liksom fått kritik för att hon skulle delta i en prisutdelning till göteborgaren och bokförläggaren Gui Minhai. Och han har fortsatt få vara i Sverige. Alltså, för mig är det ganska otänkbart. Om något så bara så här är Sverige, här gäller demokrati. Gillar du inte det, då
Liksom. Mm. För jag bara säga att han har hjälpt oss faktiskt. Han har hjälpt vår rörelse och liksom fått alla förstå liksom hur skruvat det är. Hur skruvad deras tankegångar går. Så här har vi ju fått en insyn, liksom, helt osensurerad insyn i hur dumt det egentligen är och hur ologiskt det kan te sig när de får liksom fritt spelrum. Mm. Är den här arrogansen, Saba, är det en taktik eller är det bara att de är korkade helt enkelt? Vad är ditt intryck? Jag kan väl tänka mig att han skulle nog inte ha fått hålla på så länge som han har hållit på här i att om det inte hade varit med stöd från Peking. Ja. Så att det är klart att det är en taktik. Och jag tror att Sverige på många sätt har varit en testballong där man har sett hur långt man kan gå i ett demokratiskt, liberalt välfärdsland. Hur hårt liksom man kan gå, hur många gränser man kan förflytta. Man måste ju ändå ge honom att han har ju haft ett enormt genomslag. Han har ju till verkligen fått sitta i SVT, i Sveriges Radio, i otalet intervjuer och ge sin syn. Det är ju en generositet som hans egen regering aldrig hade gett någon av oss i en av de tidningarna som tillåts komma ut på fastlandet. Eller ens i Hongkong numera. Anseende i Sverige sjunkit jättemycket. Nu är det det landet som svenskar mest ogillar. Det är ju Kina. Och jag tror att Gui Tungyou, han hade en del av det här. Och jag tror också att Kina, visst, det är en taktisk grej. Men jag tror inte att de får tillbaka information om att det här är misslyckat. Utan de får liksom information om att det här är... De har varit hårda nu och nu har många svenskar liksom känt liksom vår kraft och sådär. För att Xi Jinping har skapat en rädsla inom organisationen att dåliga nyheter sprids inte uppåt. Och det ser man ganska mycket exempel på redan nu när de plockar ner allt från artister till företagsledare. På ett sätt som i alla fall många analytiker anser inte gynnar landet, varken kort eller långsiktigt. Vilket är ju jättebra, för det innebär det att rötan sprider sig. Att den här stabiliteten kommer minska, vilket gör att styret förhoppningsvis kommer att utarmas. Simona, du har fått arga brev från ambassaden, men vad har du fått för andra reaktioner som du har tyckt om på den här boken? Nej, men det är väldigt... Bara hyllningar har vi fått. Bara hyllningar. Bara, men det, alltså någonstans är det, man måste ju erkänna, det är ju när man får ilska som man blir... Alltså jag tycker ju bara... Då vet man att man har gjort någonting. Ja, då vet man ju faktiskt att man har gjort någonting bra. Nej, men jag vet att jag har pratat mycket med Shaba om det. Jag valde ju Shaba som min redaktör just för att jag vet att han brinner för frågan lika mycket som mig. Och det var viktigt att ha någon... som faktiskt gör det, men i början så tyckte jag det var rätt jobbigt och för mig var det inte en självklarhet att skriva den boken när jag pratade liksom med er i Silk, utan jag kände så här, nej, men det här är ju inte min berättelse att prata om. Jag kan inte kantonesiska, jag har inte levt någon större del av min tid i Hongkong, utan det jag har fått och det jag bär med mig av Hongkong och det är varför jag liksom tar strid för det här är de här människorna som jag då blev mina vänner, som är mina vänner utan att jag hade någon tanke om att det här är kontakter som sen ska bli som ska bli en bok. Så ja, både ris och ros, men det är väl framförallt risen som får den att fortsätta. Ja, men lite ros här då. Jag tycker att det här utifrån blicken är fantastiskt. Jag tycker att du har liksom borrat in i kulturens kärna och förstått Hongkongs kultur och dess kamp. Och du har den här blicken från en demokratisk perspektiv som är från väst. Och det är viktigt för att få folk i Sverige att förstå frågan. Skulle jag skriva så skulle det kanske bli för mycket interna grejer och inte alls förståeligt för någon som inte har den bakgrund som jag har. Så att jag tror att det var väldigt viktigt att... Att det var just du som skrev det, Simona. Tack. Jag tänkte också på det. Alltså, jag brukar ofta säga när någon frågar jag kan inte så mycket om Kina eller Hongkong, så säger jag, läs den boken och, oavsett vad du liksom, och även om du inte bryr dig om just den här händelserna, utan
För jag tänker att man kanske kan känna igen sig i någon. Det här är ju människor som är precis som oss. Ja, men har man lite fantasi så kan man ju läsa om någonting och applicera på något annat. Varför skulle vi annars berätta sagor? Eller ska man vara egoistisk och bara se sig själv i det och bara, och shit, det där behöver inte jag utstå i min vardag. Liksom. För det här är ju verkligen, många av de här hongkongare har, deras liv är ju mycket mer och närmare våra än många på fastlandskina. Mm. Liksom. Och deras drömmar och så som de har fått ge upp för den här kampen. För frihet är ganska ofta likt våra. Det har varit allt från tågluffande till att liksom få tjäna pengar och kunna, kunna starta en familj. Ja. Finns det en risk för att man börjar, när man börjar ogilla Kina, att man också börjar ogilla kineser, Saba? Jag menar, nej, det hoppas jag inte. Nej. Det hade varit... Man pratar ju om russofobi och att, liksom, att allting i Ryssland skulle vara dåligt när man skäller på regeringen där. Alltså, det finns en politisk poäng för regimen och kommunistpartiet att försöka utmåla det så. Ja. Det var någon jättemärklig incident med ett par kinesiska turister i Stockholm som blev vräkta från något hotell, och så kom det polis som påstod som misshandlat dem och så blev det enorma rubriker. Det var ju uppenbart någon form av liksom teaterpåverkans operation där. Det var liksom, för de betedde sig så himla märkligt. Så att det görs ju försök, inte bara i Sverige men också på andra platser, att försöka utmåla kinesiska nationals som offer för liksom västvärldens hat. Men vi ska ju också komma ihåg att det är ju över 1 miljard fastlandskineser som är offer för den här regimen. Så att det där narrativet är noll och intet värt, skulle jag vilja säga. Ja, vi måste... Det är bara 25 minuter. Det finns väldigt mycket mer att säga om demokrati i världen, Hongkong och så vidare. Ett slutord från dig, Tao Chan. Vad hoppas du på just nu? Jag hoppas att metamorfosen som Hongkong försöker göra nu, att vi som aktivister, att från att vara identiteten av de som bor där i en stad, till att det här blir en frihetskamp, att Hongkong betyder frihetskamp som kan vara utanför staden, utanför landet, och vara en känsla, en identitet av att nu vi vill göra någonting åt den här regimen. Så att man kan ta till sig Hongkong-kampen, och att det inte behöver vara kopplat till just staden. För att någon gång kommer staden till sist att bli som en vanlig kinesisk stad och kanske ha kommunistiska värderingar. Så att det är det jag hoppas, att Hongkong blir en metamorfos för vår kamp. Mm. Simona, ett sista ord från dig? Nej, men jag vill väl uppmana människor att göra något i sin vardag för det här. Jag tänker det kan vara allt ifrån att prata om det här vid middagsbordet. Det kan vara att dela någonting. Det kan vara, kanske nu vill jag inte be Volvo-arbetarna att strejka, men eller att liksom... säga upp sig i protest. Nej, men man kan ju på olika sätt visa, ta ställning. Handla från företag du vet inte har kopplingar till Kina. Alltså, medvetenhet tror jag kommer en lång väg. Och det vet jag att alla kan göra en liten bit. Och vad kommer du göra, Saba? Nej, jag vill bara säga någonting som är olagligt i Hongkong, vilket är Hongkong Revolution Over Times. Tack så mycket för att ni lyssnade. Det har varit tack för er som pratade, och tack Simona för att du har skrivit en väldigt spännande bok. Tack för idag. Tack så mycket.